Hej Hejsan! Kimmo här, Kimmo Sorgenen, jobbar på psykologprogrammet på Karolinska. och Det är jag som är ansvarig för den här kursen i vetenskapsteori som ni härmed är välkomnade till. Jag antar att de flesta av er har stött på mig tidigare, så jag tror inte jag kräver någon större presentation. Ja, som sagt, jag jobbar på psykologprogrammet, håller i den här kursen i vetenskapsteori, håller i diverse grejer om statistik. Jag gillar såna här grejer där det finns ett facit. Kan man, man kan göra någonting hantverksmässigt för att försöka besvara frågor. Och så kör jag lite på... föreläser jag om socialpsykologi en del också. Okej. Okay. En kommentar jag ofta får är att jag måste komma med lite peptalk, eller ja, uttrycket peptalk används kanske inte, men studenter tycker att jag ska, jag ska motivera varför psykologstudenter läser vetenskapsteori. Och då vet ni givetvis att det är inte jag som har bestämt att ni ska läsa vetenskapsteori. Så, personligen är jag inte alls säker på att ni tjänar någonting på att läsa vetenskapsteori. Jag har inte sett någon RCT, alltså Random Controlled Trial, eh, Randomized controlled trial där man har sett att eh, psykolog, psykologer är bättre om de har läst vetenskap, eh, vetenskapsteori på sin utbildning. Så det finns ju inga empiriska belägg för det här. Men om jag ändå ska säga någonting, varför ska psykologstudenter läsa vetenskapsteori? Ja, jag har googlat på det här. Varför är det bra för student just, just exakt psykologstudenter, att läsa just exakt vetenskapsteori? Och jag hittar ingenting, någon som säger någonting om just den specifika frågan. Men så småningom man googlar lite och eh, generaliserar frågan, jag den. Vetenskapsteori är ju en del av filosofin. Så till slut landar vi i frågan varför är det bra att plugga, läsa filosofi? Och då är det många som citerar. Bertrand Russell, en av de stora gubbarna inom filosofi. Och Han säger så här. Ja, ja ni kan ju läsa det här själva. Men jag har fastnade specifikt för en viss del av den här. Den här delen som jag har fetmarkerat. Genom att läsa filosofi, vi får inte svar på frågor kanske, inte svar på alla frågor i alla fall. Men genom att ägna oss åt tanken, fundera på de här sakerna, så kan vi Enlarge our thoughts and freedom, freedom from the tyranny of custom. So we can, så vi kan, om vi ska uttrycka det på vulgär, modern svenska, vi kan tänka utanför boxen om vi håller på med filosofi. Vi tränar i att tänka utanför boxen. Och så har Bertrand Russell sagt en sån här sak också. att If our life is to be great and free, we must escape this prison and this strife. Alltså vi ska inte gå, i, gå på i vardagliga ullestrumpor utan vi ska tänka, vi ska ägna oss åt djupa filosofiska tankar. Då blir vi great and free. Okej, okay. Så motiveringen att läsa, motivet att läsa filosofi, då är den större frågan, alltså inte den mer specifika frågan varför ska just psykologstudenter läsa just vetenskapsteori, utan den större frågan varför ska man ägna sig åt filosofi? Då är det att man blir, man blir great and free helt enkelt, enligt Bertrand Russell. här. Så det skulle vara anledningen. Om vi ska översätta det här till lite andra termer så skulle man kanske säga att vad Russell säger här att om man uppmuntrar att genom att uppmuntra ifrågasättande kan studier i filosofi göra så att vi människor blir mer motståndskraftiga mot sådana här fallgropar som groupthink vi kan så att säga agera djävulens advokat, vi kan ifrågasätta traditionsenliga åsikter, någon säger någonting, alltså här är det ju och då eftersom vi har pluggat filosofi och liksom tagit till oss kapaciteten att tänka djupt på olika saker, tänka logiskt, så kan vi ifrågasätta det här och tanken då är ju att genom att vi kan ifrågasätta luddiga argument, luddiga påståenden, så kan vi hjälpa till att förbättra metoder inom politik och vetenskap och så vidare. Så om vi har i populationen massa människor som har tränat sig i kritiskt tänkande, tränat sig i logiskt tänkande, så kommer olika arbetsgrupper inom olika områden fatta bättre beslut. Och Då skulle det ju leda till ett bättre samhälle. Ja, så någonting sånt. Och jag antar att, det här, att den här tanken finns någonstans. För Det är ju någon som bestämmer, det finns ju någon som bestämmer att man ska ägna sig åt filosofiska studier, till exempel på ett psykologprogram. Då tänker man sig väl att genom att göra detta så skapar vi individer som genom sitt tänkande, genom sitt agerande kan förbättra samhället. För annars skulle ju inte samhället tycka att vi ska ägna oss åt sånt här. Varför skulle man annars lägga pengar på det och så vidare? Tid och pengar. En vetenskapsfilosof, Layman, vad han nu hette i förnamn kommer jag inte på här och nu. Det finns en bok som han har skrivit om. Jag kollar i min bokhylla här till vänster om jag ser den. Men Det gör jag inte. Men så här säger han att eftersom Eftersom vårt liv påverkas i väldigt hög utsträckning från vad forskning har kommit fram till så är det bra om vi har lite koll på vad forskning går ut på. Ja, ungefär så. Men som sagt, det finns inga vetenskapliga belägg. Eller inte vad jag har sett. Jag har inte sett någon RCT där man har tagit studenter tagit unga människor, delat in dem i grupper. En grupp, en grupp får plugga jättemycket filosofi, någon annan grupp lite grann och någon tredje grupp inte alls. Och så kollar man vad det här har för resultat i slutändan. Är det så att de som har fått plugga mycket filosofi, att de har ett bättre, dels ur egen synpunkt, egoistisk synpunkt, är det så att de tjänar mer vid 45 års ålder jämfört med de som inte har pluggat filosofi. Och, ja, på samhällsnivå blir det ju lite svårare. Man har hela samhällen, där i vissa samhällen man pluggar mycket filosofi, i andra samhällen gör man det inte. Är det så att de samhällen där man pluggar filosofi, att de har bättre utfall på olika sätt? Högre BNP, mindre självmordsfrekvens, B bättre mental hälsa och så vidare jämfört med samhällen där folk inte har pluggat filosofi. Ja. Jag vet inte om man skulle kunna säga att antikens Grekland det är ju det klassiska, klassiska exemplet på det, ett samhälle där man kanske, kanske, menar, jag, vi har ju inte data på det här direkt, eller jag har inte sett, men jag antar att man skulle kunna säga att antikens Grekland var ett samhälle där man ägnade sig i relativt hög utsträckning åt filosofi. Då kan man säga att ja, vi snackar ju om antikens Grekland, det var ju ett väldigt framgångsrikt samhälle på den tiden. Ja, jag jag funderar, jag tvekade lite därför, jag vet inte om man kan kalla antikens Grekland för ett samhälle. Kanske var flera samhällen. Men om vi säger eh, det, samhällskonstruktet var ju relativt framgångsrikt. Men då vet vi ju inte det, om det berodde på att de pluggade filosofi, ägnade sig åt filosofi, skulle ju kunna tvärtom, att eftersom de var så framgångsrika så kunde man, en viss del, andel av populationen, ägna dagarna åt sånt här funderande istället för att plöja åkrar och så vidare. Så även om det skulle finnas en korrelation där så vet vi ju inte om det är det filosofiska tänkandet som har skapat framgången, eller om det är tvärtom, eller om det finns någon bakomliggande tredje störande variabel som har påverkat både grekiska, antika grekiska samhällets framgång och deras benägenhet att ägna sig åt, åt filosofiskt tänkande. Så ja, jag tror jag vågar mig på att påstå att det finns inga vetenskapliga belägg för att det, att det är bra att ägna sig åt filosofi. Eh, vi, ja, ju, folk som ägnar sig åt filosofi kan man ju fråga, tycker du det är bra? Det är klart de gör. De tycker ju det är trevligt. Det är därför de ägnar sig åt det. Men på samma sätt skulle man kunna säga att, jag vet inte, stickning, de som håller på med stickning tycker ju stickning är bra. Så det är väl individuellt i så fall. Men okej. Okay. Men då säger man så att undervisning, det som ingår i, er, i ett program, eller utbildning överhuvudtaget, det ska vara baserat på vetenskap och, och er, beprövad erfarenhet. Men varför har man då vetenskapsteori på psykologprogrammet om det inte finns några vetenskapliga belägg för att det skulle vara nyttigt? Jo, då tror jag faktiskt den krassa, den krassa san, sanningen är att ni har vetenskapsteori, för det brukar man ha. Så det här, det här, om vi tar Russells citatet från Russell här, att genom att ägna sig åt filosofi så kan vi ”escape the prison and strive uh, tyranny of custom”, vi frigör oss från tyranny of custom. Men då är det så att uh, så genom att ägna sig åt filosofiskt tänkande så kan man gå utanför boxen, man kan gå utanför normerna, man kan tänka större, man kan tänka friare. Men Då tror jag faktiskt att det här brukar man säga eftersom det brukar man säga. Det finns inga vetenskapliga belägg för att det är så. Så det, det har blivit en tradition att säga att eh, genom att ägna sig åt filosofi så kan man gå utanför det traditionella sättet att tänka. Ni förstår att det är lite, det är lite roligt. Eh, man påstår... så... Inuti den boxen som vi befinner oss i, den kognitiva boxen som samhället och vi själva stoppar in oss i, i den boxen så finns det ett antagande om att filosofi hjälper oss att gå utanför boxen. Det tillhör boxen, så att säga. Okej, okay, så. Jag vet inte om det här var bra peptalk. Slutsatsen blir alltså, vi vet inte vad vi har för nytta av att ägna oss åt filosofi, men vi gör det eftersom det finns en, en, en vedertagen uppfattning om att det är bra att ägna sig åt filosofi. Okej, okay, men då sätter vi igång med den här kursen.